Kör! Vi flyttar! Titta! Titta på oss!
Thank you.
Okay.
Ven, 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 ven. Thank you.
Gideon! Gideon! Lyft upp! Simon, bort! Banan äkta bara.
Fortsätt stå för Gideon. Lite högre upp jalle Luca. Det är bra där Luca. Jag vet ta några till. Riktig kisset! Kom Sommel! Yes, yes, yes! Stå på! Gillum! Stopp, stopp, stopp! Thank you.
Dahlström, Bengt Gustafsson, Florian, Elva, Sadel och Strund. Mycket bra, Felix!
Vilket nummer? Bra Simon! Ja, det är bra!